Ja, en fin segertid och andra för den här kvällen för Magnus då, tredje för stall TZ. Hur kändes det där bakom? Det kändes bra. Han kändes väldigt fin redan förra veckan där när jag körde honom. Han var väldigt, kändes väldigt på gång och det var likadant. Och det blev ganska vettig fart på tillställningen, va? Kändes det som att du satt bra på det då? Ja, precis. Och sen fick jag en väldigt bra rygg i Mattias, så att det kunde vi inte lösa så mycket bättre. Sen då, när det var kamp häst mot häst, du fick övertala lite. Ja, men precis. Han kopplade greppet lite grann, men han är ju lite bekväm och tvekar lite grann. Men sen tycker jag ändå sista femte att han höll farten väldigt bra. Hur vill du summera din kväll? Ja, men det var bra. Det har varit flera hästar som har varit bland de tre första, så att det har varit bra tycker jag. Och så två besök i vinnarcirkeln. Vi säger stort grattis till Magnus. Tack så jättemycket.